burken, spermalong burken. Alltså, hey mom, Reba. I feel like a mouse here. Shake, shake, signora. Shake all the time, baby, baby. Shake, shake, signora. Well, you got to get on your mind. Come on, shake. All right. I'm throwing air. Can we sing? Jag tyckte faktiskt att det var väldigt dåligt gensvar. Jag frågade, kan ni sjunga? Ja! All right! Texten är enkel, den lyder som följer. Shake, shake, signora. Shake all the time. Shake, shake, signora. You got to be mine. Everybody! Shake, shake, signora. Shake all the time. Shake, shake, signora. Well, you got to be mine. And Matilda! Shake, shake, signora. I feel like a mouse. Shake, shake, signora. Shake all the time, baby, baby. Shake, shake, signora. Well, you got to go in my heart. Shake, shake, signora. Shake all the time, baby, baby. Shake, shake, signora. Well, you got to go in my heart. Till Johnny, Johnny B Gunsige Ems. Det var inte så många barn här idag, för det var nämligen ett barnprogram. Men då ska du få höra på signaturen.
spelar ingen roll. Så se på den Belling, ja. I hagen där han kryper hela dagen lång. Där har han hittat på en alldeles egen sång. Fast texten den blir räddad ifrån gång till gång. Så på den. För honom finns det inga olet, olet doss. Han sparkar av sig sockan med dess skära tops. Och han kan kasta värre än de flesta proffs. Och lyssna nu. Bajs i blöjan. Han på allt som har en dunsa rytmik. Och han kan härma alla vokalisters skrik. Det är morgon, salm och bingo, nattmusik. Så på den. Morsan ut och dansar, yeah. Singar som vi en dans. På radion lyssnar han som om det vore hans. Han hör till Elvis Presleys allra yngsta fans. That's rock and roll. I love him, I do. Shake, baby, shake, shake, baby, shake, yeah. Shake, baby, shake, shake, baby, shake. Mina damer och mina herrar, detta är cirkus. Det är dags för Åke Larsén. Hello baby, I'm all alone. Just had a call you on the telephone. Just I wanna ask about the rent, it's alright. Take you out next Saturday night. Could you invite me and movie with that big groovy baby sitting next to you? Say, would you mind if I steal a kiss or two? We can do the boogie sugar, I love you. Sweet 16, my little peaches and weed. Divor finns över hela världen. Men varför gå utomlands när vi har sådana praktdivor i Sverige som Birgit Nilsson, Sara Leander och framförallt praktdivan nummer ett som boxare, kronofogdar och krögare är rädda för här i Sverige. Slag under bältet och hög uppskattning fick möjligt våga att glida in. För när i båten låg mig i faten en stund fransyska, sen först med Gud. Snurra handskarna. Du är lika dum som du ser ut. Varför har handskarna på fötterna? Kan du inte använda huvudet kvar? Jag har försökt där, men de gick inte på där heller du. En autograf, jo, jag tackar ja. Så gärna så om jag får låna er penna. Nej, vet, tror ni jag är idiot? Klart idiot, det är ju kronofogdå. Hur kom ni känna igen mig? Det var inte er jag kände igen, det var min guldpenna. Er guldpenna, det är ju Ingmar Bergmans. Jag själv beslagtagit den. Hur kan han ta fel på min och Ingmar Bergmans? Ja, likheten är stående. Ni drar båda av byxorna, du på natten och han på skatten. I alla fall min tur att få ge igen. Och
Och nu har jag chansen att bara ta på den där förbaskade Mr. Rowan, så ska jag läsa lusen av honom. Vänta ni, Mr. Rowan! Ja, Anita, vad är det du vill, lilla vän? Har du sett annonsen i dagens tidning? Ja. Och är det meningen att dagens rätt ska ha större bokstäver än jag, så funderar jag på att bli sjuk. Nå, lugna ner dig, Anita. Du har i gengäld fått ditt namn överst på matsedeln. Ja, vad säger du? Fårikål. Måste det stå i kål? Ja, vad skulle det annars stå i? Kan det stå Aftonbladet Expressen? Ja, så, lugna ner dig. Ta en halstablett istället, så lugnar du ner dina nerver. Varsågod. Det ska väl vara för rösten, men annars så vet ju ni, mina herrar, att den här flickan använder enbart p-piller. Ja, ta den där halstabletten, blir du lika fräsch i munnen som i brunnen. Sånt är livet, sånt är livet, så mycket dumhet. Och det här, där man förlorar, det tar en annan, så kanske vi kan ta ner det. Jag vill bara, medan jag för en gångs skull har chansen, tacka er, ni trogna fansen. Tack för att ni finns, tack för att ni minns. Tack ska du ha, Gunnar, för romansen. Och bandet, tack kära bandet för att ni hörs. Och tack alla krögare i Sverige för att ni törs. Alltså bara törs, eller tordes kanske. Nu ska Bertil ge mig lite grann av den där sköna massagen, så att jag får upp den Lindblomska darren på sista frasen. Så håll i pengen som du har köpt. You came to the right place. You're looking for trouble. Just look right in his face. I was born stand up and talking back. Daddy was a green hot mountain jack, and I'm evil. My middle name is Miss. That I'm evil. Now don't you mess around with me. Shoot, man, shoot. I never look for trouble, but I never am. I don't take no honor, I'm no time of man. I'm only made out of flesh, blood and bone. Gonna start a rumble, don't you try it all alone. Cause I'm evil. My middle name is Mystery. Oh yeah. Well baby, I'm evil. Now don't you mess around with me. Don't mess around with me. I'm evil, I'm evil, I tell you I'm evil. Yeah, I'm evil. So don't mess around with me. Well, baby, I'm evil, I tell you I'm evil. So don't mess around with me.
varm och våt. Den är nu ett tillbaks nu. Kära gamla rocken, ni vet jag vet tillbaks igen. Jag kan blanda, dela ut fem kort och förlora med. Men varför ska jag förlora när jag lika gärna kan blanda, dela ut fem kort för jokrar hela leken och alltså inte förlora? Jag säljer idag denna förnämliga kortlåkt i det förmånligt billiga pris av 2,50 kronor gör det tillsammans med kulpennan Parker 52. En penna som skriver som vill 8000 meter över havet som under vattnet. Det är så att säga flykt över skrift. Man kan skriva sin avskedsbrev under ström. Jag säljer idag kulpennan Parker 52 till det förmånligt billiga pris av 2,50 kronor gör det tillsammans med kortlek som man blandar eller ut fem kort inte kan förlora med för i åkrar hela leken. Dessutom har jag här också dockan Kissa Lätt. En docka som förutom kan äta, veta, ropa på mamma, få baksmälla och ta in morgongroggen. Jag säljer idag dockan Kissa Lätt till det förmånligt billiga pris av 2,50 kronor gör det tillsammans med kulpennan Parker 52 kortlek som man blandar eller ut fem kort inte kan förlora med för i åkrar hela leken. Dessutom har jag här också kammen Homeload. En kam som lägger ner vilket uppretat hår som helst på mindre än 2 minuter. Ni kan kamma in pengar medan du spelar kammarkonsert på den. Jag säljer idag kammen Homeload till det förmånligt billiga pris av 2,50 kronor gör det tillsammans med dockan Kissa Lätt, kulpennan Parker 52 var den nu har tagit vägen, där var den. Och kortlek som man blandade ut fem kort inte kan förlora med för det jäklar hela låken. Jäklar, det sa jag fel. Kammen har alltså det här utseendet för normal hårväxt och kammaren här, mina damer och herrar, är för knölar. Efter detta ska jag bara be att få presentera orkesterledaren för Europas populäraste dansgrupp, Miss Six eller Number Nine. Hon har hela gruppen med sig in på en gång och då förstår ni säkert att det är två vackra damer från Spanien det gäller som hon ska kompanjera, och här stampar hon in dem. I'm so
Nu trodde ni jag var grodan Kermit, men det är inte, utan det är fortfarande Bertil Bertilsson. Hur låter... redan innan man har sagt mer än namnet, hur låter det när alla buar på en gång då? Glöm inte bort att bua mellan de dåliga vitsarna. Hörde du, Futsi, din utbildning kostade dig 80 000 kronor. Ja, man får ingenting för pengarna nu för tiden. Futsi, du har glömt att stänga gylfen. Ja, det gör ingenting. Död fågel lämnar inte boet. Ladies and gentlemen, welcome to the Rock Box Show. Special guest of the evening, Fat Manny Brown. Hem i hallen blev nästan ganska för trång. Jag tog skuttet ner från boet ut i livet med en gång. Sen den dag jag slog igenom har jag svimt som en cyklon. Genom stulna och bordell, bra mikrofon, till mikrofon. Här kommer Fatmanny Brown. Där är mycket scary town. Det är ett obeskrivligt smeknamn, men det är det stolt ändå. Det skapar Fatmanny Brown. Slänger staden fulla karlar som är på. Mina svarta memoarer ska jag trycka och ge ut. Det ska bli någonting i hästväg som vi aldrig läst förut. Min volym ska kunna osa av all skutt jag plockat in. Jag ska slå mina kollegors ben och släng kugga in. Och kalla Fatmanny Brown. The biggest girl in town. Det är ett obeskrivligt smeknamn, men det var det stolt ändå. Let's go for Fatmanny Brown, the biggest girl in town. Så länge stan är fulla karlar, så länge stan är fulla karlar, så länge stan är fulla karlar som är på. Ibor! Till lite mer dåliga vitsar, framförallt en. Farfar har gått bort på fest, han ska åka hem, han hittar inte sina tänder, tänderna är borta. Men han måste åka hem ändå, för det är ganska sent på kvällen. När han kommer hem så ringer han i alla fall till festen och frågar: har ni möjligtvis hittat mina tänder? Oh ja, det har vi gjort. Åh, vad bra, var låg de någonstans? De låg inte, de satt i osten. Till lite sjuk musik också. Sickmus, sickmus, sickmus. Jag menar music, music, music. Nu ska ni vara med allihopa. Ni ska gunga hit, ta närmaste grannen under armen.
rösten till vår otroliga popstjärna i rockfolksammanhang, nämligen Lena Maria och Proud Mary. Left a good job in the city, working for the man every night and day. And I never lost one minute of sleeping. I was worrying about the way things might have been. Big wheel keep on turning. Oh, Proud Mary, keep on burning. I was rolling. Inte bra här i världen, men nu är det frågan om dragspel. Man kunde tro att det var nygammalt. Jag är tyvärr ingen Bosse Larsson, tjudelej, utan det är frågan om Burken och Laila, två dragspel importerade direkt från Belgien, här från finländska melodin Säkkijärven polka. Jo. Öksepjärvi polkalainen. Thank you.
tycker jag den är slagen i 100 hästlängder. Nåväl, vi ska gå till någonting mer mjuk rock. Till Amerika 50-talet. Och vem vill inte bli kysst av rockragge? One night with you. One night with you. It's all what I'm dreaming of. Make my dream come true. Just call my name, and I'll be right by your side. Yeah, the things that we used to plan would make my dreams come true. Yeah, baby. Här glider vi in med en bil från 57. Precis som det såg ut på den tiden. På begäran, mina damer och herrar, Åke Larsén, Sweet Sweet Chevrolet. Thank you.
You can keep your Chrysler, I can't afford a Ford. Take that old DeSoto, it doesn't work no more. I don't care for Buick or a Cadillac. So you can take your Oldsmobile and put it in a sack. Sweet, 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 sweet Chevrolet, Chevrolet. A sweet, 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 sweet Chevrolet, Chevrolet. A sweet, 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 sweet Chevrolet, Chevrolet. A Chevrolet, Chevrolet, Chevrolet. Others like Rolls Royce. I prefer an Impala, it makes a better choice. I don't go for choppers or the compact cars. Now put me in a Chevrolet, roll me to the stars. Sweet, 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 sweet Chevrolet, Chevrolet. A sweet, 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 sweet Chevrolet, Chevrolet. A sweet, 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 sweet Chevrolet, Chevrolet. A Chevrolet, Chevrolet, Chevrolet. A sweet, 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 sweet Chevrolet, Chevrolet. A sweet, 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 sweet Chevrolet, Chevrolet. A sweet, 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 sweet Chevrolet, Chevrolet. A Chevrolet, Chevrolet, Chevrolet. Ja, det var 50-tal och bilar det. Nu ska vi gå över från 50-talet till 70-talets Little Richard Burken. Hey, hey, hey! One, two, three! Skolpojken Olof, han har haft skollov från regeringsmakten ganska länge. Nu ska vi se vad han kan skriva i det brevet. Det är nämligen brevet från Lillen. Pappa, kom in. För vi längtar efter dig. Kom innan Sverige i sluten, lilla pappa. Makten har gått. Om kvällen blir det mörkt. Kärnkraftverk syns nu mot himlen igen. Allt jag vill ha. En statsministerpås. Ingenting annat. Det kostar för mycket. På våran kant är det nu så mycket smått. Och fullt med ungar. Vår daghemmen fått. I riksdagen har jag motion nästan varje dag. Vi har så fint här nu i våran lilla grupp.
och så lite grann har vi också sett genom Sifos gallup. Dessa har jag skrivit nästan bara själv. Och jag ska börja omskolning till hösten. Pappa, kom hem. Jag vet nog som du får. Du får rösterna från din väljarkår. Ett litet PS i brevet också. Inför nästa valkampanj har vi sammansatt en orkester för att åka ut på valturné. Det är Old Boys Skiffle Group. Är det meningen att jag ska vara med i den? Nej. Inte? Då smiter jag ut som en röd tråd. Året 1955, kom rocken hit till oss. Det var raskat tag med Elvis och med rockraggen förstås. Någon år som både kom det nog för varje amatör. Det var skippen någon slags folkmusik med ganska raka rör. Några gamla grabbar som spelar rätt musik. Elektriska manicker passar inte vår publik. När det ska vara sexsträngad gitarr och kontrabas, tvättbreda och banjo, det är sånt som ger extas. Vi har nästan inga sladdar, inga extra tillbehör som förvränger ljudet och som låtarna förstör. Här är inte någon reggae tech, ingen funky beat. När det ska vara rocka slag, allt annat låter sig. Show, det har vi också, när det passar sig för att lösnäsor och hattar lockar alltid fram ett skratt. Banjon gör en festlig bit och basen snurrar runt. Las Vegas är väl ingenting. Det här är frisk och sunt. Och så ska vi få trumspela ett litet. Inte nog med, rätt vad det är, så går vi ner på knä. Det var minsann Old Boys Skiffle Group och nu är vi tillbaks i sprättspegeln med Bengt Slädder. Vi har resultatet från Monte Carlo-rallyt där just segrarna gått i mål. Först över gränsen var Albert Bonnier med brodern, tätt följd av regissören Ingmar Bergman. På tredje plats utan prispengar kom Kronofogden. Vi ska nu bege oss direkt till festen efter festen med bilarna. Och den sista bilen har anlänt till Monte Carlos festvåningar, La Donna Mobile. Yeah.
Ja. Så går det till här i världen, i den finare världen. Jag har själv klätt upp mig lite grann. Jag har satt på mig lite frotté för att kunna frottera med kändisarna på in diskotekna runt om i världen. Alexandra i Stockholm, New York och de andra trevliga ställena. Då är alltså frågan om var man ska släppa loss den verkliga febern. Den som har drabbat Brasiaten, Hongkong, eller är det bara en vanlig lördagsfeber? Det kan alltså gälla den enklaste av dem alla, nämligen Saturday Night Fever! Maria och Travolta. Men nu ska vi hålla igång med det man höll igång förr, nämligen Rock Around the Clock. Här kommer en helt ny sensationell tappning. Lyssna till den otroligt spröda tonen i början. Rock 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock, we're gonna rock, rock clock tonight, put to bed, break, so tell me honey, have some fun when the clock's a clown, we're gonna rock, rock clock tonight, we're gonna rock, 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 roll the night, we're gonna rock, gonna rock, rock the clock tonight, ah, hang on.
i sofforna bakom tv-rutan. Naturligtvis er på cirkus. Och vi som tackar är Per-Arne Eklund, Sigge R, Åke Larsén, Funken, Rock-Ragen.